tänker du säga till Raimo? Han har inte med det här att göra. Jag trodde att ni... Att han... Att han hade köpt mig för en fotokännlampa, va? Jävlar! Nu vrider sig farsan i graven. Det kan du ge dig fan på. Ja. Ett jävla kinesluder hemma i köket. Vad snackar du om? Gå och lägg dig. Ska hon bo här nu också? Ska man behöva se henne varenda jävla dag? Nu följ, gå och lägg dig. Snart är väl hela jävla sotfullt. Va? Herregud, men ta hit lite zigenare och kosovoalbaner och negrer så gör vi om skiten till flyktingförläggning. Jag vill inte ha en hora i mitt hus! Kalla mig inte hora! Men vad fan är det då? Jävla filippinluder, åk hem till djungeln för fan och klättra upp i träna. Jag vill inte ha några babianer här. Håll käften, fuck you! Rulla en gång till, slår jag gärd. Fattar du det? Va?